Tjena allesammans, Bofist här igen och vi är tillbaka med ett nytt svensk Let's Play. Helt enkelt, så gå och lämna till någon här. Vi har tillkvast här också. Gunnar Gren, världens bästa pet-namn. Hey there, relax, see you later. Jag tror att vi ska döda... Hur ska döda krabbor? Kanske här vid havet. Ja, där. Ja, det är krabbor. Men jag ska nog gå och lämna det till korset först. Får se vad det blir alltså. Och det är en gång jag har tid. Så det inte avbryts. Sådär. Plötsligt. Här. Don't be shy. Bye bye. Jag tror vi gör det här med krabborna först. Så kan vi gå dit sen. Det känns liksom fast. Talk to me. 95. 95. Jag har en sak jag undrar. Är detta trollens huvudstad eller är det Sanjin Village? Wow. Det gick. Ja, hyfsat fort. Eller inte hyfsat, det går ju väldigt fort. Så alltså. Hjält vet du. Ja, inga apus alltså. Där är den. Shit, nu har min mus att klicka för min mikrofon inte här utan den är charge in. Och jag ska inte säga det för att jag är någonstans här på YouTube. Då var vi färdiga med det. Jag har inte så många pets, eller vad säger jag, mounts på hård sida, så ni kan se upp för att jag har spelat mest på Alliance. Jag tyckte att den sidan var otroligt bra innan att jag ville vara med i goda. Fast sen så tyckte jag att hård var mycket bättre. Jag kan inte förklara varför, jag tycker att det är liksom... Jag kan säga att de är ju fattiga och de ändå överlever liksom. Eller inte, inte fattiga men... De är fräcka. Det ser vi okej. De är fräcka, vet ni? Liksom. Hallå. Nu börjar jag tänka på Stormwind så är det ju en massa troll som har kommit till hamnen. I såna båtar. Ser ut som muppar när de simmar. Jag vet inte, det ser verkligen ut som en mupp om man tar bort benen. Håll för benen en gång, eller något sånt, ser det verkligen ut som en mupp. Typ, försöker dansa väldigt fult. Snart 12 minuter, eller halva tiden gått. Gunnar Gren, det är ju din moster, säger vi. Men hur är det med dig? Oj, nej, oj, jag är ledsen. Han gick ju själv. Din mördare. Eller för sig, det var jag som bor honom. Men ja. Som sagt, det var, han mördade, det var ju hans släkt liksom. Det kan jag inte säga emot. Han var så gullig. Tänk att du har varit så liten Gunnar Gren. Om ni inte vet vad Gunnar Gren egentligen är så är det en fotbollsspelare. Stay away from the voodoo. Level 4. Ska vi välja här. Den ser ju bra ut. Vi ser den. Men tjejerna, hur är det med... Stackars. Det var för jag mördade av min anledning.
tycker... Eller... Ja. Ibland känns det bara så awkward att spela in videos. Att liksom man vet inte vad man ska säga, så man bara står där och bara... välkomna. Ja. Som jag tillbaka med nu. Typ. Jag ska röra upp den här. Så ska jag röra den som är där. Vi ser. Nightess. Det är sådana som är med i Goblin-stället, tror jag för mig. Nu ser Gunnar Gren ut som de, eftersom han har den här mörka gren på sig. Så han... Ja, nej, för sen blir han inte... Oj, ni ska se sen. Jag fick tänka på det nu. Jag kommer ihåg sen när jag gjorde min gamla trollgubbe. Men de är jätte... För när man attackerar... Nej, nu ska jag spela. När man har sändat in alla. Minuter, och herregud, nu ska jag hinna med allt detta. Jag tror att vi fick av oss sen. Sen var det slut. Vi är färdiga med dem. Jag ska bara rädda 3 stycken till. Sån här. Det är 2 här. Så var det en här, ja. Så har honom. Ska jag bara besegra den här bossen, eller inte en boss då, men killen. Hur snart har jag om 7 minuter? Åh, herregud. Kolla, nu så hoppar alla dem. Jag vill bara bli till skuldigt. Okej, det var det jag skulle ha. Jag tror vi hinner exakt gå och lämna tillbaka questen. Och sen så får vi sluta videon. De har varit väldigt fräcka. Jag ska ta med dem sen när jag kommer level 10. Eller som Gunnar Gren, men jag har ett tvungen att vara glömma. Här var en till. En warrior. Elums. Och icke Elums. Hej på Ipt. Nu blir det så här awkward tyst igen. Man bara sitter där. Ja. Så många videor. Herregud. Om 5 sekunder har det gått 8 minuter. Jag behöver skaffa mig ett nytt program av Bergen. Den skulle jag välja. Stay away from them. 8 minuter. Hi. Den här videon kanske blir kort, men eftersom jag har... Okej då. Vänta, jag ska fånga den. Vad tyckte jag någonstans då? Där var han. Vi gör det i nästa avsnitt. Tack allesammans som... Nej, jag vill lukta. Men tack allesammans som kollade. Hoppas ni haft en bra dag. Och om ni inte haft det, hoppas att den här videon gör till er lite gladare. Hoppas ni har en bra dag. Hello!